välkomna till en ny vlogg på min kanal. Jag är väldigt trött som ni kan se. Men idag så får ni ta del av min morgonrutin. Och jag kommer faktiskt fortsätta vlogga resten av dagen. För jag tänker att det blir lite roligare, men det blir fokus på min morgonrutin. Jag brukar vakna av mig själv vid 7-tiden. Men jag går aldrig upp då. Jag är ingen morgonmänniska. Jag är absolut inte produktiv på morgonen. Jag börjar inte fungera som person förrän efter klockan 10 kanske. Innan det så är jag bara en zombie som är helt värdelös liksom. Så det finns ingen som helst mening för mig att gå upp tidigt på morgonen. Jag har verkligen så här försökt genom åren och jag är en morgonmänniska. Jag går upp tidigt. Jag har redan gjort allting jag ska göra innan klockan är 9 på morgonen liksom. Men nu så bara njuter jag av att kunna få ligga kvar i sängen och morna mig. Och sätta alla ljud utomhus. Jag vet fan vad som händer. Nej, men jag verkligen njuter av att kunna ligga kvar i sängen och morna mig. Och gå upp när jag vill. Och inte behöver gå upp 4 på morgonen liksom. För att jag mår inte bra om jag går upp tidigt på morgonen. Jag är liksom ett vrak resten av dagen. Men jag känner mig faktiskt ganska hungrig nu. Så jag tänker att vi kör lite frukost. Jag älskar ju att ha smör, ost och så alltså vi har typ ingenting kvar. Jag måste handla idag. Och sen även aprikosmarmelad. Alltså det är ju den godaste kombinationen på ostmackor. Jag har ganska mycket mjölk i mitt kaffe. Så jag brukar alltid sätta in min lilla kopp i mikron. I ungefär en minut. Jag har alltid marmeladen ovanpå osten. Men jag vet att Sebbe har alltid under osten. Och det är jättekonstigt. Hur brukar ni ha er marmelad? När jag äter min frukost så gör jag det framför tvn. Framför en Youtube-video eller en serie. Och jag försöker alltid vara lite tyst på morgonen. För att jag vaknar alltid mycket tidigare än Sebbe. Och jag vill låta honom sova. Och inte väcka honom. Alltså kolla på min Snapchat. Så här, minnen för 3 år sedan. Kolla på Selma. Så himla liten. Titta den lilla tassen. Nej gud. Alltså. Tänk att hon har varit så himla liten. Hon ser ut som en liten alien. Nu har jag ätit upp min frukost. Så jag bara även vaknat så jag kan prata i en normal ton igen. Jag ska ta och göra min hudvårdsrutin. Och just nu är den inte särskilt komplicerad överhuvudtaget. Jag överexfolierade ju min hud. Så jag har så här verkligen fått hålla mig till det mest basic jag kan göra. Så att huden kan få lov att återställa sig. Och det har blivit så mycket bättre. Och Selma har även haft roligt här inne. Så mattan är helt dyngsur. För att hon har lekt med deras vattenskål och lagt i äcklig skit i den. Det är en stor anledning till att vi har vattenskålen på toaletten. Det är för att hon tycker det är väldigt kul att leka med vatten. Och vatten och trädgård går inte så jättebra ihop. Men jag har ju min hudvård här i detta skåpet. Här har jag de här grejerna som jag använder mest. Det här är min favorit. Rengöring just nu. Jag har fått klippa den på mitten. Alltså det är verkligen ett tips. Klipp era produkter. För att det är så himla mycket kvar. När man tror att de liksom är slut. Sen håller jag på att använda den här.
tonern från Claire's. Den är typ nästan slut. Den är också jättebra. Jag hade behövt ta ut alla de här grejerna och rengöra den här lådan för att det är så äckligt i botten. För det är någonting som har runnit ut. Till sist använder jag ju alltid en SPF. Och det är denna jag har just nu. Här är serumet jag använder just nu från The Ordinary. Alpha Arbutin plus hyaluronsyra. Jag kan länka allting jag använder i beskrivningen. Och just nu så kör jag också på den här, det här serumet. Det är lite som en olja fast ändå inte. Det är lite svårt att förklara konsistensen på den. Den här har jag på läpparna. Den är jättefin och jätteglansig. Kräm. Ansiktskräm. Använder jag denna CeraVe. Jag gillar inte denna så jättemycket. Ändå var jag dum nog och köpte en helt ny av den. För jag tänkte jag har inte testat denna men det har jag. Och jag gillar inte den så mycket. Så det var jätte idiotiskt. Så nu behöver jag använda upp en till av denna. Men den har jag också så här klippt för att det är mer kvar i den. Så här har vi min morgon. Rutin just nu. Jag kommer faktiskt lämna alla grejerna så här för att jag vill torka av allting och sen så. Alltså ni ser, det typ ligger något äckligt som har kommit ut. Så jag vill diska av den här ordentligt så jag tänker att jag ska göra det senare idag. Och jag tror att det är en sån här brunn utan sol som har runnit ut. Jag försöker ju alltid få in en promenad om dagen. Och det är lite så här vad jag känner för, antingen på morgonen eller på kvällen. Idag så känner jag på morgonen för att jag vill duscha efteråt och så tänker jag att jag ska fixa mig och sånt sen, sminka mig och byta kläder och sånt här. Så då passar det bra att göra det på morgonen för jag känner mig lite ofräsch också. Vi ska även gå till Maxi för vi behöver handla lite. Det blir typ vår veckohandling, vi ska inte handla mycket för att vi har ganska mycket hemma. Men det är några såna här små grejer som behövs. Kolla vad som står här i hallen, en liten sneak peek av vad som komma skall. Vi har faktiskt köpt färgen vi ska ha här i hallen. Sen lite annat smått och gott. Till Maxi och handlat med våra ryggsäckar så är vi mina föräldrar. Jag vet inte hur det är. Jag ska faktiskt ta och hoppa in i duschen nu. Jag är jättesvettig, den här jackan kanske var en aning varm. Jag har ju faktiskt flyttat in mitt sminkbord här på toaletten. Den fick precis plats här i den här lilla hålan. Jag vill inte ha det på sovrummet längre för att det blir så trångt där. Och sen också för att jag vaknar ju oftast tidigare än Sebbe. Och så kanske jag vill sminka mig. Och då stör jag honom. Och här är även väldigt mycket bättre ljus än vad det är i sovrummet. Alltså någonting jag verkligen alltså aldrig någonsin kan lära mig att använda, det är linser. Alltså mina ögon är så känsliga. Alltså något jag hade velat göra, det är sån här ögonlaser. Men det känns, alltså det känns lite läskigt. Och det är heller inte garanterat att det liksom blir bra. Jag ska fixa mig lite, få på mig lite smink, ta på mig lite kläder. Och så ska jag ska köra till Erikshjälpen. För jag ska kolla lite till, på saker till hallen. För jag ska ju alldeles strax börja renoveringen. Jag måste bara hitta en byrå. Och jag och Sebbe ska på loppis på torsdag. Som har väldigt mycket möbler. Så får vi se vad det blir för varenda jävla byrå. Jag har kollat ut en på Ikea. Den var inte så här, alltså det var inte så här min drömbyrå liksom. Men det funkar. Ses inte mer.
kollade ut en till. Lite fulare än den andra, men det funkade ändå. Jag tänkte så här, renovera den lite så att det blir finare. Slutades säljas dagen efter. Och då hade jag liksom hittat det och börjat beställa andra saker som jag skulle ha till hallen och sånt här. Så jag bara, för fan, det går åt helvete med min renovering liksom. Så då kollade jag ut den tredje. Och bara, ja, men nu blir det denna liksom. Dagen efter. Slutar säljas. Så jag bara, ja, då skiter vi i IKEA. För att egentligen tyckte jag inte ens att någon av de byråerna var snygga. Så jag bara, nej, nu skiter jag i IKEA och så får vi köra på att hitta en second hand liksom. Och det är ju det jag velat från början, men det som är så jobbigt med att göra det är att vi har en väldigt liten bil. Det är svårt att få in en byrå i en bil. Och såna här lite äldre byråer är ju väldigt, heter det byrå? Byrå? Låter konstigt. De är ju lite tyngre, så det är svårt att bära in dem i bilen och så får de inte plats och det här. Och det är ingen av oss som, vi har ingen dragkrok på bilen så vi kan ta släp, och sen hade det inte, jag tror inte någon av oss skulle kört med släp särskilt bra. Vi hade nog vält hela jävla Helsingborg när vi skulle köra hem om vi hade kört med ett släp. Alltså jag tänker bara så här, om jag cyklar och typ har såna här kojar på sidorna så glömmer jag bort det. Och det var någon gång jag höll på att typ så här köra ner en gubbe med dem på sidorna för att jag inte tänker på att jag har mer, alltså mitt ögonmått är jättedåligt. Så det, jag tror inte det hade blivit så jävla bra om jag hade kört med släp. Men nu så ska vi snart ge oss ut på jakt och så får vi, ja, försöka trycka in skitet i bilen. Vi har ju fått in mycket i bilen som inte borde ha fått plats där. Jag vill ha lite typ ljuslyktor. Jag vill ju ha såna här ljuslyktor som varenda jävla har. Som är så här fina. Men alltså jag betalar inte 200 kronor för en ljuslykta. Det, alltså det finns gränser. Min gräns går där. De hade extra pris på Ellos för jag var inne där och går och kollade. Och så kostade de då 151 kronor. De här lite mindre och så typ 279 för de stora. Det blev nästan 500 när jag la båda två i kundkorgen. Och så satt jag där och tänkte bara, ska jag spendera 500 spänn på två ljuslyktor? Nej, nej, det gör jag inte. Så jag ska se om jag kan hitta någonting liknande second hand. Nu har jag pratat jättemycket om olika saker och tappat den röda tråden lite. Men jag ska köra till exempel på second hand. Jag tänkte egentligen cykla dit, men sen så behöver vi köpa kattmat. Och det är en sån här 10 kilos påse. Och jag tänker att jag kan inte riktigt ta den på cykeln. För vi ska ha en väldigt specifik sort på kattmat. För att Siri har mycket problem med magen. Och hon tuggar inte maten. Men det finns en sort som hon faktiskt tuggar och som hon inte har fått lika mycket problem med magen. Så vi ska köpa den sorten nu. För vi har ju testat lite andra, men det funkar inte med henne. Så vi ska gå tillbaks till Royal Canine Norwegian Forest Cat mat. För den funkar jättebra till henne. Det är ju så här, bitarna är formade på ett speciellt sätt för att för en norsk skogskatt. Och för att de så här ska tugga maten istället för att svälja den hel och så. Jag har flyttat in denna här så länge när jag flyttade ut sminkbordet. Så det har liksom blivit en sån här, här slänger vi våra kläder. Och sen så slänger vi tydligen våra kläder på golvet också. Men jag ska ha på mig någonting väldigt simpelt idag. Så här har vi dagens outfit. Alltså jag bara sätter upp mitt hår igen för att det, oj, för att det så här ramlar ner hela tiden. Jag bara fixar det innan jag går. Det är bra här. Va? Jag vet inte. Alltså gud, men alltså mitt hår är så äckligt just nu för att jag ska tvätta det imorgon. Och sen så har jag liksom så här haft det stylat. Och så har det regnat på det. Så det är så här jätteäckligt och typ, alltså ingenting var bra. Så nu ser jag ut som ett
ollon. Det blev lite ändrade planer när jag var på Erikshjälp, men jag hittade inga ljuslyktor. Dock så hittade jag en byrå. Och det är en sån här som jag har så här tänkt mig att jag har velat ha hela tiden. Det var väldigt svårt att få hem den. Så här står den. Här har vi den framifrån. Och det är så här trä. Jag tycker det är fint. Och sen om jag skulle tröttna på det så kan jag slipa den och betsa den mörkare. Sen så är det så här jättefina detaljer. Det var ju en sån här jag har velat ha från början. Men inte trodde att jag skulle kunna hitta. Jag tror dock att jag ska kapa av benen. Så att den blir lite kortare och sen så att den inte samlar på sig en massa damm under till. Men alltså jag är så nöjd. Så himla fin. Den kostar 550. Så det tyckte jag också var ett bra pris för den. Jag måste ju visa mina anabola palettblad. Alltså, de blir bara större och större. Ska vattna den här lite. Alltså det är helt sjukt hur stora bladen är. Alltså jag fattar inte hur det har blivit så här. Den här måste jag plantera om någon dag. Den behöver vara en större kruka. För den har växt till sig ganska mycket. Så den hade behövt vara en lika stor kruka som de andra. Även den här har växt till sig väldigt bra. Den har ju verkligen klättrat ganska långt nu. Här blir så dåligt ljus. För att det är mot ljus. Ja, ja, försöker täcka den här delen, men det funkar inte. Jag har fått suttit och planerat om min vecka lite. Jag hade ju redan planerat ut allting jag skulle göra. Kolla där ute. Ser det högst upp på byrån. Nej, men jag har fått planera om veckan i alla fall för att eftersom jag nu hittar byrån och jag har redan köpt färg och sånt här så tänker jag att jag ska börja på renoveringen av hallen redan denna veckan. Och sen så har jag även ett samarbete som jag ska göra som jag inte visste om innan när jag planerade detta. Men jag är så taggad för att jag ska börja på hallen. Och det har jag velat göra så himla länge och det kommer bli jättefint när jag är färdig. Nu är det faktiskt dags för mig att ta hand om det här. Jag ska torka av alla grejer och diska ur den här lilla lådan. Alltså kolla handduken nu. Den är full av brun utan sol. Och sen här i denna. Gud vad trött jag är. Jag tänkte bara säga hej då till er. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar hallrenoveringen. Det kommer att bli så himla kul. Det får ni inte missa. Men ni får ha det så bra så länge så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!